picture on the flea planet. Det är bara för att ramlar ner lite. Kommer ner. Snäpp. Jag har sjungit upp. Så. Jag kör inte flygplanet, jag bara sa det till honom. Gå på, fan. Sen kör jag mycket luftprutten också. Har du kört den? Luftprutten alltså. Ja, man bara... Ja, det är jävligt bra. Gör det en halvtimme. Kommer det gå mycket? Jag kanske kör den på att inkludera den i min rutin. Ja, gör det. Det blir nog bra. Roligt. Lycka till nu. Stolt över dig. Ja. Tack. Kör hårt. Jävlar. Hej. Schyffert har lärt mig att skämten delas upp i A, B, C. C är skämt som får småskratt och A är skämt som får publiken att applådera. Nu är det snart min tur. Varva på till en stand-up-debutant ikväll. Jonas Hassan Kiviri. Jävligt här. Hej. Det värsta som kan hända. Det absolut värsta. Det är ju det här.